Okay. That's interesting, huh? Wait a minute. Igen på det. Som sagt, med himlen i bakgrund så blir det inga kontraster där. Så ser den ut, ja. Kameran kanske inte ser det. Men molnen är bakgrund. Så att träna eller? Ja, jag med. Nu ser jag tråkig är för ja, det lutar för mycket, va? Åh! Oh, det lutar som sagt, den glider ju. Du får sätta sandpapper under medarna.